Nikon D7000 är uppföljaren till den testvinnande digitala systemkameran Nikon D90. Och den är bland annat uppdaterad med bättre exponeringsmätare, högre sensorupplösning och vädertätat hus i magnesiumlegering. Och hela kameran känns väldigt gedigen och stabil. Greppet det är gjort av äkta gummi och det passar väldigt bra i många händer. Alla som har testat den tycker att det känns riktigt bra. Flexibiliteten för fotografen är stor. Det finns 2 stycken minneskortplatser här. Och det finns även 2 stycken programmerbara funktioner här på programvredet där man kan spara sina inställningar. Och det gör att man kan växla snabbt mellan olika motiv utan att gå in i kamerans menyer. Den här systemkameran den har flera funktioner som vi faktiskt bara tidigare sett hos proffskameror, som exempelvis autofocus fine tuning och utökad kontroll av vitbalansen. Och de här funktionerna de medför en något högre inlärningskurva, men det är riktigt kul för entusiaster. Bildkvaliteten den är fenomenal med fin detaljåtergivning, skärpa och kontrast även vid mycket höga ISO-tal. Och videofunktionen den stödjer full HD med kontinuerlig autofokus. Men vårt test visar att man måste vara mycket stadig på handen för att detta ska fungera optimalt. Nikon de har ett enormt utbud av objektiv där vi särskilt gillar modellerna i mellanområdet och för vidvinkel. Instruktionsboken den är förträfflig medan den medföljande programvaran för datorer tyvärr är väldigt basic och ganska tråkig. Nikon D7000 är mångt och mycket en proffskamera, men den har ett pris som faktiskt passar den seriösa fotoentusiasten. Så det här kommer bli en stor säljare, det är vi säkra på. Och vill du veta hur den här kameran står sig mot andra modeller på marknaden och även kolla på exempelbilder så kan du gå in på vår hemsida bestitest.se och hitta en länk här nere. Hej!